inte bilden. Nej. Klara, färdiga, gå! Wow, vilken duktig kille! Vad bra du är, Dodo! Vill du göra en gång till? Kan du göra bomben? Ja, bomben! Oj! Wow, vilken bomb! Nu ska jag hoppa! Flyta, flyta! Vad ska du göra nu då? Hoppet! Hoppet! Du måste hoppa lite längre ut, gubben. Det är för lite farligt nära kanten. Hoppa inte nära kanten, du får hoppa ut då, så du kommer långt ner in i vattnet. Den där båten! Ja! Båten har kommit så långt. Flyt nu då, Fisse. Jag har flyt. Så. Jag kan också flyta så. Oj! Flyt på dig då. Så! Jätteduktigt!